Okej, okay, nu provar vi våra nya bloggkamera. Ja. Kolla. Jag har byggt helt själv utan någon hjälp. Ja. Men jag vet inte vart det här är. Nej, men det känns superbra med en ny kamera. Ni får gärna kommentera nu vad ni tycker om ljud, vad ni tycker om bild, fokus etc. Den här är liksom en liten Canon G7 X2 tror jag den heter. Och den känns väldigt bra. Men någonting som jag vill uppmana alla er att göra nu är att prenumerera. För nu är vi upp över 81% som kollar på vår YouTube-kanal som inte prenumererar. Så klicka gärna på prenumerera-knappen och även ringklockan så ni får en notis när det kommer upp en ny vlogg. Vi lägger upp vloggar ganska så ofta, så typ varje dag eller varannan, oftast varannan. Men klicka gärna på prenumerera-knappen så blir vi superduper glada. Och idag blir det en gårdsvlogg kontra stallet. Det är -3 ute, så vi får på oss mycket kläder. Och jag tror vi tar och rider ut en sväng som vi gjorde häromdagen, just för att det är gott, festen kommer inte bara röra på sig. Men kommentera gärna vad ni tycker om kameran. Jag ska se, det är spännande att se idag vad den, hur den håller i batteritid och hur den håller liksom med vind och vatten och sånt där. Det blir spännande. Men det kör. Kaoset är ändå... Ja, men vet du vad vi ska göra nu? Ja. Här är de vindblom. Vi brukar ha dem till mat också. Ja, det är bra. Vad gulliga dockorna. Vad var de hette nu igen då? Den här heter Nelly. Nelly. Och Christian. Och det här är Christian. Åh, oh, så söt. Gud vad gulliga de är. Ah, ja. Jag, vi ses om en stund då tjejer. Puss, I love you. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nej, inte hoppa. Hej. Alltså det ser jättefint ut bildmässigt. Dutti. Dutti tjej. Nu är du alldeles pigg och glad, Ollan. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Fick du feeling nu när du fick komma ut och äta lite gräs? Va? Fick du feeling? Japp. Akta så du inte halkar och slår dig. Prrr, du, hallå. Det är halt, fröken. Prrr. Jag måste ändå säga att jag faktiskt är väldigt, väldigt nöjd so far med kameran. Den är liten, smidig, lätt. Och jag vet faktiskt att det är Therese Lindgren har en likadan, Bianca Ingrosso har en likadan, Margot Ditz har en likadan. Så det känns som att den kan inte vara så jäkla dålig med tanke på att det är så många sjukt duktiga youtubers som använder den. Oj, men nu åker jag hemåt igen. Klockan är 11:17. Oj. Så det är ändå bra. Och kolla på Dolly liksom. Leve life. Skönt att komma ut. Det är ju så när det var så jävla blött och geggigt så har jag inte velat ha hästarna på gräs. För det blir så lerigt och så äter de massa lera och skit och då blir de dåliga. Så de har stått på grus, men det är ju inte jättekul att stå på grus hela tiden. Så att när hon kom ut hon bara spratt hela kroppen på henne. Men nu ska jag åka hemåt och hämta upp barnen tror jag. Som gärna vill åka med upp till gården, så ska vi greja lite där, så kan jag bli en liten update där också hur det går med huset. Det är så deppigt att kolla på väderapparna just nu för att det ska bli så dåligt väder i helgen. Trist. Ändå att det passade bra här. Åh, oh, men det är vilken dag! Mamma, wow. Fyrhjulingen. Den är inte här uppe, den är i garaget. Men pappa får fixa det. Yep. Pappa fixar allting. Men nu pappa fixar allt. Ja! Nu ska vi gnugga oss. Nej, lägger inte ner bara för det är fortfarande inte jätte... Ja, visst är det härligt, Chloe? Gnugga! Nej, ni skulle inte göra det. Inte. Hej! Jag är extremt nöjd med den här lösningen vi håller på med nu. Vad gör ni då? Vi lägger... Aha! Oj! Så har vi lagt med allting detta så täcker vi på efterhand här då, va? Ja. Där har ni ju till och med lagt in isolering. Ja, det låg löst på golvet. Ja, ja. Det är ju suveränt. Ja, men det är som vi lockar ner. Ja. Så får vi
tejpa lite och så får vi lägga i isoleringen sen. Ja. Suveränt. Kolla vad fint. Det ser så häftigt ut när det är så rejält. Ja, det är ju perfekt. Hade ni haft borta vindpappen här nu så hade det varit soligt rakt in. Ja. Då hade det varit varmt här. Då hade det varit varmt här. Ja, suveränt. Det står inte så jättebra där. Nej, jag ska ta och... Åh, oh, det är läskigt att gå på tassen. Oh, ja, lite läskigt. Men du måste ha det, för annars så kanske du skär upp det nu när det är så kallt ute. Men vilken dag. Alltså man... Jag var hemma och hämtade en annan andre sågen. Ja. Och sa till Jessica att, ja men vi åker upp. Så är det helt... Ja. Vad är det vi är? Ja, kom då. Kom. Hej, kom. Åh, hej, hopp upp. Åh, hopp. Duktig. Oj, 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 vad man håller balansen. Det här är alltså våran utsikt. Det blir inte drömligare så här. Är det skojigt, Mandy? Är det skojigt? Va? Det är alltså där vi ska bo. Om en månad. Och det ska rivas. Det ska rivas. Nej, kallt vatten. Vi har ju en vattenkanna. Går det bra, Mikael? Går det bra? Gött att få isolerat. Mysigt ni har det. Home again. Håller på och städar. Man kan typ inte städa för mycket. Men det känns det skittomt med granen. Inte en klapp där. Nej. Ah! Vad sa ni? Vad sa ni? Japp, kommer. Får han ut och badar utspart medan jag städar. Alltså det känns som att det enda jag gör under min vakna tid är att städa, städa och städa och städa. Men det är faktiskt väldigt trevligt att ha ett städat hem. Sen är det inte alltid det, men till större delen så försöker man ändå hålla det lite i schack. Hoppas att ni har haft en bra jul allihopa. Och att ni har varit rädda om er och varit med er nära och kära och... Jag hoppas att den här kameran också håller måttet. Frågan om jag skulle haft en sån här en sån stativ så jag kunde hållit i. Den väger ju verkligen ingenting, vilket är jätteskönt, men jag tänker att det kan vara... Oj! Ja, jag tycker, men alltså jag tycker ändå att den är... Ja, jag hoppas verkligen att den håller måttet. Det hade varit väldigt skönt att kunna ha den här lilla kameran när man ska göra framförallt vloggar. Sen kanske man ibland när man ska göra filma liksom lite mer avancerade saker. Så hade det varit bättre kanske med någonting annat. Men till det här tycker jag det funkar skitbra. Glöm sagt inte att klicka på prenumerera-knappen. För att vi behöver verkligen alla prenumeranter som vi kan tänkas få. Nu när vi har bytt också över till Splay så händer det säkert jättemycket på... Liksom alla algoritmer och sådär. Så att om vi får en sån skjuts nu med massa nya prenumeranter så tror jag att det kommer vara väldigt, väldigt bra. Men ni gör såklart som ni vill. Alltså jag känner redan att det är väldigt skönt att gå med en kamera som inte väger bly. Det känns väldigt härligt. Och som sagt, om ni har, kan ni inte kommentera om ni har någon speciell julklapp som ni har fått som ni blev väldigt, väldigt, väldigt extra glad för. För det hade varit kul att veta. Om ni säger, åh. Vad roligt att vi fick en julklapp ni verkligen ville ha. Eller kanske någonting ni absolut inte ville ha. Det hade ju varit lite skojigt. Det ska jag nog fråga på Instagram. En julklapp man verkligen inte ville ha. För sånt händer ju också. Jag vet en sak som Chloe blir glad för. Det är hennes nya täcke. Fast hon sover inne hos Hailey just nu lite då och då. Så jag måste lägga i hennes täcke. I en sån här. Så vi kan spara det. Hon har ju sina tyngdtäcke. Kunde bli helt anförd. Här kan det faktiskt vara tänt. Men det är så skönt tycker jag när man går upp på morgonen och så är det så här städat och rent och fint. Här har de lagt saker i tvätten som inte ens behöver tvättas.
Det är typiskt barnen. Det kan jag tycka att den gör lite långsamt den här. Den är lite dålig på att hitta ljuset fort igen. Det tycker jag att den andra är bättre på. Faktiskt. Gud vad anförd jag blev. Man känner typ dagen efter julafton. Jag är alltid lite seg. Jag är extremt seg. Och så vet jag typ att idag har varit strålande sol. Vilket är fantastiskt. Men imorgon och på söndag så ska det fullkomligen ösregna. Det är inte roligt. Den här ska hänga upp faktiskt. Men på söndag ska vi faktiskt göra väldigt roligt. Då ska vi flyga bodyflight. Det har jag aldrig någonsin gjort innan. Och det ska bli så galet roligt. Så det ska faktiskt, det ser jag fram emot. Eller det ser nog barnen fram emot också. Så, men nu ska jag fortsätta greja. Så, jag tycker faktiskt även i, är det insommar nu eller? Även i sånt här ljus så är faktiskt den här kameran väldigt bra. Alltså bra ljusuppfång. Nu står jag för sig vid granen. Nu är det dags att gå och lägga sig. Och jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Även om den kanske har varit lite, jag vet inte vad den har varit. Men om ni gillat den, tumma gärna upp den. Glöm inte. Åh herregud. Så kan man också göra. Det är inte riktigt det så. Tanken kanske. Jag bad barnen lägga i allting i en sån låda. Så man hade koll på alla sina saker. Det blev att han slängde i allting utan att ha någon riktig ordning. Alltså jag upplever att den är lite ur fokus. Gud vad jag ser trött och ja, så är det. Men ta det nu lugnt allihopa och ha en helt fantastisk fin kväll. Så ses vi i nästa vlogg.